Gardin. Okej. Gardin. Jag säger normalt. Gardin. Gardin. En kisse. Katt. Katt. Okej. Rulla. Rulla. Rulla runt. Rulla runt. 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 Jag rullar runt. Du rullar runt. Ragga. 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 Ragga, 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 ragga. Vad fan? Jag vet inte. Säg att jag heter Felicia Björkman. Jag heter Felicia Björkman. Jaha, fan det har inte du. Rosor. Rosor. Okej, det måste komma. Rosor. Rosor. Nu börjar jag dregla igen. Dregla. Dregla. Räka. Dregla. Nej. Dregla. Räka. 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 Nu kan jag säga räka. Du kan inte säga räka. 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 Fläk. Vad är det med? Jag kan inte säga R. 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 Ja, jag kan säga det. Räka. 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 Räkis. Räkan på gardinen. Räkan på gardinen. Okej, Åh, titta, jag kan säga gardinen nu. grattis. Kolla igenom filmen nu. Nej.